Tjena på er och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt. Avsnitt. Ja, vi är tillbaka med ännu ett Lotus-avsnitt egentligen. Så att vi ska hålla på och pyssla lite med den. Jag har precis varit och plockat upp Hampus som sitter där och myser bredvid kameran. Så ja, vi ska väl se hur mycket vi ska få till den här gången. För att vi har fortfarande inte fått hem de grejer vi väntar på. Men jag tänker att vi ska försöka få fast alla motorfästen. Försöka lösa den där plåten som saknades då. Som de har kapat bort tidigare. Och sen kanske eventuellt kapa upp lite i brandväggen där. Så att vi får på kompressorn ordentligt. Så att den sitter där den sitter. Vi ska försöka att slippa ta ut motorn just nu tror jag. Och försöka ta bort insuget istället så att vi kan bygga runt där. Men går inte det så får vi såklart ta ut motorn. Men ja... Vi ska käka lite bara och så ses vi i verkstaden. Jo, men då är vi tillbaka i alla fall och vi har fått i oss lite käk och lite godsaker och lite namnam. Och nu är det dags att hoppa på den här, men vad tycker ni om kepsarna? Det här är ju det som kommer vara nytt nu då för The Elmia. Så de kommer finnas där om någon är intresserad av att köpa en sån. Vi kommer även ha några hubbdrivs med oss också. Men allt det här kommer komma upp på webbshoppen sen. Så att för er som inte ska till Elmia så kan ni ha koll där, så kommer det upp där. Men tillbaks till Lotusen då. Sist så kastade vi bara i motorn lite snabbt och sen listade ut vart alla fästen skulle vara och listade ut hur mycket vi skulle kapa i brandväggen där. Men när man kollar på fästena nu då, när man kollar från det här hållet på de här fästena, då så lutar de lite bakåt. Så det betyder ju att vi vill luta ner motorn eller luta motorn mer framåt och då får vi mer space här bak för själva kompressorn. Och det stora problemet är att den här väggen är formad så här, ser ni. Den är rak här och så går den in här borta. Det finns ju en plastvägg på insidan också. Den är formad på samma sätt här egentligen. Så att den går ju rakt här och sen går den in här. Så att om jag skulle kapa av en massa på den här sidan nu och göra en plåt in, då är vi inne i den här plasten på insidan. Så att... Vi måste försöka lista ut hur vi får det bäst. Så att vi inte behöver kapa för mycket i den här väggen. För att då kommer vi automatiskt behöva kapa i den här plastdelen här inne också. Men det vill man ju ha rent och fint. Så att man inte kapar så mycket i den. Eller man vill inte kapa alls i den. Men vi märker när vi lutar motorn där den ska vara. För att de här fästena. Då kan vi ju justera med den här muttern som sitter här. Den här ball jointen som sitter. Då kan vi justera hur långt in eller ut motorn ska in så eller ut så. Så kan vi justera lutningen så här. Vi justerar den fram och den i bak. Så vi ser helt enkelt. Så vi sätter igång och försöker rikta upp motorn först och främst. Så att vi har den perfekt. Ja. Så är det med det. Jag måste kolla upp hur mycket lutning man kan ha på den här motorn så att det inte blir för mycket lutning på den. Jag måste se hur det ser ut original på Hondisarna. Så, back to googly. Lite dumtekraft. Mm-hmm.
It's not easy when you cannot fit. Jo, i alla fall. Nu har jag justerat in det. Det blir ännu det bakre fästet. Så att jag fick rätt avstånd. Och vi har lutat motorn. Där jag tycker det känns bra. Grejen är den att man... Alltså, det är ingen idé att ha för bråttom med såna här saker. Det är bättre att bara ta det lugnt, se över allting ordentligt, få till allting ordentligt. Så att du vet att det är 100% istället för att man bara ska stressa ihop det. Och sen så kommer man till slutet och det är då saker visar sig att aha, det är fel där. Bättre att få till de här sakerna rätt från början. Då kommer det vara rätt hela vägen bak sen också. Så att det där fästet kan vi klämma fast nu. Och sen tar man bort den här delen då. Skruva bort den helt och hållet, för då kommer vi åt att rita på grejerna så att vi vet vart vi ska borra. För det är svårt att bara försöka pricka in sig nu där man ska borra, eftersom det är tre stycken insekter som sitter så här på ovansidan. Sen på undersidan så är det en lite större bult. Och sen in här, som är genom plåten här alltså, då ska ju den här sitta. Så att då är det bättre att man klämmer den där den ska vara, rita på, kryper in under bilen, borrar alla hål. Då vet man att man är mitt i, istället för att hålla på och chansa och göra det svårt för sig själv och få fula, stora, onödiga hål. Ja, så kan det vara. Hallå på. En sån här penna, enkel, om man vill. Det är någonting som är trångt, som till exempel här. Då får inte jag in hela pennan emellan den här. Då kan man enkelt göra så här. Man tar en liten tång. Och sen... rycker man ut den där. Låter den där ligga kvar där i. Så har man en jätteliten penna istället. Som funkar lika bra. Den kommer fortfarande rita. Som ni ser. Så då kan man in och kan markera. We'll be right back.
slutpunkt här. Men vi har inte kommit bak än. Satte i tvästet här och det är ett hål kvar att borra. Men det kommer jag inte åt nu när motorn är i. Så att jag har ritat på den. Så att när vi tar ut motorn sen, då kan jag bara borra det hålet. Men ni ser ju, vi har satt det här fästet här. Bara ett hål för det. Och sen sitter det tre skruvar där då. Så de är bara dra åt nu. Så. Och så har vi justerat in nu allting. Och då ser vi ju helt plötsligt att då har vi lite mer space här. Förut låg ju den här nästan emot. Så där har vi bättre med space. Den där är helt, eller båda fästena är helt raka så nu. Så att då är det här perfekt. Då vet vi att avståndet på den här är rätt. Så att då ska man bara få den som sitter där framme och passa in perfekt. Sen är det bara rita på, borra hål och fortsätta helt enkelt. Då kan vi släppa den här. Så stannar motorn när vi vill ha den. Det sitter rätt så stumt nu också. Men man vill ändå ha den där andra. Den var safe. 100% safe att allting sitter fast. Jag tror vi ska ta bort insuget nu. Eftersom det där är ju på plats. Jag ska bara dra åt alla skruvar där så att det är klart. Sen tar vi bort det här insuget. Så att vi ser ner. Och har någonting att jobba med. För nu ser vi ingenting där. Det där fästet ska sitta. Supercharger. Supercharger. We need en 12. Så det här är ju varför vi inte drog åt grejerna stenhårt när vi provmonterat då. Det är för att nu ska vi ta bort det, då ska det bara vara enkelt att få bort det. Så vi inte har 300 skruvar under och allt fastdraget med Loctite och grejer. Nej, det är bättre att sätta ett lite löst, se ungefär vart man är, vart man hamnar. Och så får man ta bort, fixa lite, sätta tillbaks, fixa lite till. Det är lite så att bygga bil. Ja, exakt. Det måste ta sin tid. Man ska inte hålla på och bara göra saker halvdant. Det är bättre att göra allt ordentligt. Så slipper man göra det 100 gånger. Så blir det rätt från början. Så min plan är faktiskt att kapa. Kapa här nu. Så nu har jag plats. Behöver inte ur motorn för att göra det. Men som sagt. Det är det här som är lite mitt problem. Ni ser ju här. Går det ju in. Och det är ju på samma visa där ute. Så att. Ja, vi får helt enkelt se. Hur vi bygger igen det där sen bara. Vi får se om man behöver kapa i den också sen. Och försöka sätta igen det. Det märker vi. Nu blåser vi ur det här.
känns väldigt tajt att den ska vara där. Skulle kunna vara. Jag tror det går att få in den där mer. Asså! Tjena brabben! Tjena brabben! Har vi listat ut det då? Mm. Här. Oh, den är ju spikrak. Spikrak. Då kan man bara göra enkelt för sig själv. Istället för att hålla på och krångla den igen nu. Tar vi en penna. Så ritar vi ett streck på motorfästet. Och ett streck upp på plåten här. Vi gör tre sådana streck. Då vet vi att sen när vi tar ur motorn, då linar vi upp den där. Och så kan vi bara rita på alla streck. Sen borrar vi allting. Bra. Jättebra, tycker jag. Great success. Nu ska vi dit med insuget och se vad den här säger om livet. Körs. Ja, trots att vi har kapat bort en hel del från den här väggen nu så ser vi ganska tydligt att vi måste kapa mer. Om man kollar här så är ju själva kompressorn emot. Så att vi kommer behöva kapa den här väggen också. Bara för att få plats, för att det kommer ju röra sig lite. Och det är inte så kul att ha den där vibrationen i hela bilen. Så att vi kommer behöva kapa mer här. Ner så. Så att det blir verkligen hela den här rutan som ska kapas bort. Och man ser ju även att den tar i den här plasten på insidan. Så vi kommer behöva hitta på någonting annat. Vi kommer behöva kapa i den här plasten här. Men då kanske man kan kapa bara så att man kan dra någonting som ett U över och täcka igen så att den här fortfarande kan vara kvar. Men ja, det blir lite special allting. Men det skulle vi nog kunna få till. Och man ser ju här att där sticker ju kompressorn in en liten bit. Men nu är den ju på rätt ställe, så nu kan jag få i skruvar här. Förhoppningsvis. Där har vi en skruv. Så att nu har vi fått ner kompressorn där den ska vara. Och sen så ska vi dit med ett e-spel här. Så att vi kommer även behöva kapa ut lite mer här också. Men det tar vi sen när jag har fått spelet då, så man inte kapar bort för mycket eller. För det är aldrig nice. Hallå? Och det blir ju schysst höjd här också som vi har mätt ut. Så att vi kan gå bakåt härifrån. Så kommer det se riktigt snyggt ut, för då kommer vi följa själva kompressorn med plåten. Och sen ner igen. Så det blir fint. Sen kommer vi klä allting igen med. Det här är ju som en värmetålig tejp, om man ska säga, så att den ska ju. Alltså den håller borta värmen då från själva glasfibret och från kupén. Så att vi kommer klä den med nytt sånt då. Så att håller bort värmen, för det kommer ju bli en hel del värme här inne. Bazinga. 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 Så, det där är det som krävs för att dekompressor ska vara fri. Dekompressor ska vara fri. Nice att ha en kompressor i ryggen.
Okej, så då har vi kommit så långt vi kan komma med det där. För att nu väntar vi in lite grejer så att vi vet hur vi ska sätta igen allting. Så den får vänta lite grann. Nu ska vi försöka sätta igen det här. Så att vi får en schysst plåt. Här. Jag var trummis en gång i tiden. När jag var liten pojke gick i musikklass. Då var jag trummis. Denny. Okej, jag ska kolla hur stor dimple där jag har. Dimple die. Den är typ för liten den här rackan. Det är den största jag har. Jag kan ha dem lite mindre men det är bara så att det inte är så dumt ut. Nu ser ni ju ganska tydligt också när jag använder de här verktygen. För vi gjorde en video för inte så länge sedan när jag förklarar och visar alla verktyg som jag har och använder. I den där lilla shop-touren. Så nu ska vi använda den här. Lilla tigersågen som vi pratade om då. Vi har ju precis använt den här från Biltema där det var trångt. Vi hade ju kunnat köra vinkelharry där men det är lite, om man vill köra lite mer finlir så kan man ju köra en sån här lite enklare grej. Och nu när vi ska kapa en liten plåt här. Här är det lite trångt. Så då är det ju smidigt att bara ta den här. Då kör man här. Kapa lite snyggt där. Och vi kommer ju kapa bort de här. Jag vet inte om man nästan ska byta ut hela plåten här. Jag vet inte om det sitter fast på undersidan, men det ser vi ju snart. Så kan man ju kapa här. Woop woop. Och så gör man nya dimple dice hela vägen här. Eller om vi till och med kapar hela vägen bort hit. Gör ny plåt hela vägen här. Med tre nya dimple dice. Why not liksom? Då spelar det ingen roll att de är lite mindre, de dimple dicerna jag har. Det här är ju största. Som sagt. Så. Som våra förfäder brukade säga. Låt oss kapa. Djävulskap. Har ni känt någon att ni är så lata att ni inte orkar gå och hämta en vanlig tång? Så istället ska man på att krångla med den här när jag har en vanlig tång ligger där. Amen. Det är verkligheten. Det är den ni får se här. Det är så. Vi alla är lite lata ibland. Det är bara att acceptera det. Okej. Den här är ju punktsvetsad. Ser vi ju här. Överallt. Så att... man kan ju borra ur alla de här. Punktsvetsa en ny plåt på här. Men... maybe we shall. Do this. Ja, vi slipper av lite färg till att börja med. Kommer nästa verktyg till nytta som vi pratade om. Med en sån här Scotch Sprite. Får ni se det i verkligheten. Ska bara dubbelkolla så att allt är gentejpat här. Den där ska vi nog tejpa igen bara. Markaren, all right. Nästa verktyg kommer till nytta. Nu ska jag slipa bort de här punktsvetsarna här. Nu kommer man slipa här bara så här. Vi kan börja sådär i alla fall. Och nu ska vi kapa ett snitt här. Whoop. Och ett snitt här. Så att vi gör två raka streck. Så kapar vi dem. Sen bryter vi upp det här sista. Utan de här. Så gör vi en ny plåt. Dimple dice.
Och sen borrar vi hål i den så att vi kan punktsvetsa den. Så helsvetsar vi rakt över så. Och rakt över så. Slipar, gör snyggt. Kommer se ut som fabriks, förhoppningsvis. Inte för mycket förhoppningar. Så. Själv får man. Okej. Okay. Då ska vi försöka göra en ny plåt där med andra ord. Ska ha en kartong. En kartongen. Det här brukar jag använda när jag ska göra mall utan någonting. Det är så här golvpapp tror jag från Biltema. Får en rulle som är typ 50 meter och den här. För jag vet inte hur mycket den kostar, men den är svinbillig. Det räcker länge som helst. Så tar man bara den här. Klipper av så mycket man behöver. Så, sätter vi den emot här. Så, jag vill ha den lite för lång nu. Till att börja med. Så ska vi rita på det här nu. Så, då har vi fått ett litet streck där. Har vi kanske något att jobba med. Så klipper vi ut den. Så. Ja, det ser ju rätt bra ut här. Åh. Kapar vi en plåt som är så här. Ja, nu är vi ju där vi vill vara, liksom. Så det är ju bara att köra mallen, flytta över mallen på en plåt, kapa ut plåten och sen är det bara kapa lite mindre än vad det egentligen ska vara. Så får man finslipa det sista så att det inte blir för litet på en gång då, så att den passar in. Och nu tycker jag att den passar väldigt bra in här. Så det är jag nöjd med. Nu ska vi bara göra några dimple dies. Så vi ska försöka mäta ut vart de ska vara. Så nu har vi borrat alla hål med stegborr. Och sen sätter vi dimple dien i själva pressen. Och sen pressar vi. Så här. Så. Så. Och sen är det bara att pressa. Så har vi en liten dimpel. Lagom. Den här blir rolig.
Det var precis att det gick. Hallå? Hallå? Ja, så blev det. Nu är det lagom. Svets. Gjorde jag smutsiga fingertricket. Om ni vet vad det är. Man lägger papper emot så här. Sen har man ju alltid smutsiga fingrar om man på med bilar. Så drar man så här bara. Så. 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 Så får man ut en mall. Smart, va? Enkelt. Så det har jag gjort det här. Så flyttar jag över den här till en plåt. Jag kommer vilja ha den ut där. Men här vet jag inte hur jag ska göra den. Jag har inte bestämt mig. En habravink på något sätt. Habravink. Som sagt, nu är pappret lite för stort. Men det gör inget. För att det är bara bra. Då slipar man in det sista sen. Så slipper man att det blir fel. Ja, tokigt. Ja. Lite design. Nu är vi igång igen. Eller om jag bara ska dra den hela vägen ut. Så mycket. To the plåt. To the window. To the plåt. To the plåt, to the plåt, to the plåt. Tur plåt.
komma. Och då för att jag ska få samma centrum fortsatt bortåt häråt, då kan jag bara mäta från det här hörnet till det här hörnet. Sen mäter därifrån. Dit. Ska jag göra samma sak här. Under. Under. Ska vi mäta hur stora de här är. Så. Då har vi 88,5. Matte. Där ska vi ha ett hål. Där ska vi ha ett hål. Och där ska vi ha ett hål. Och 25. Då gör vi samma sak som vi gjorde med den andra egentligen. Vi pressar. Tills vi är nöjda. Shorts, shorts och shorts. We got ourselves a plate. Ja, då så. Då är den där tillbaks hel igen. Nu ska vi punktera några hål bara. Bildtema. Så nu som vi ska punktsvetsa där igen. Så ska det här lilla verktyget kunna göra små hål åt oss. Ja va? Så gör vi så hela vägen bort. Det här är inte så jättenoga som vi ska bara punktsvetsa, sen slipper vi bort punkterna. Så får man massa fina pluppar här. Pluppar, pluppar. Pluppi plupp. Sådär då, då är vi typ klara med den där plåten då. Den ska ju svetsas in, men jag hade ingen svetsprimer nu. Så att jag ska till Mekonomen och köpa lite 3M svetsprimer. Så sprayar man det på baksidan, så sprayar vi allting här inne och baksidan. Då kan man svetsa allting så är man säker på att det inte kommer rosta sen. Så det ska vi göra innan vi gör klart den där, men det är som sagt, det är bara punktsvetsa det här nu som är kvar. Och sen så kommer vi helt svetsa här och här, bara för att det ska bli en enda plåt igen. Men jag tycker det har varit helt okej i alla fall. Så det är skitskönt. Och kompressorn sitter där den ska sitta. Och vi ska bara bygga plåten sen då, så att vi täcker igen det där.
Men som sagt, vi väntar på lite grejer innan vi kan göra klart den delen. Men det var i alla fall del 2 nu, så att ja, del 3 får vi se lite när den kommer, för nästa vecka, eller imorgon för er, onsdag eller torsdag blir det kanske. För mig blir det onsdag, för då ska jag åka till Elmia med driftingbilen. Så att vi kommer som sagt vara där, vi kommer ha de där kepsarna som ni ser en liten slow motion på nu. Vi kommer även ha de här hoodiesarna som ni också ser en slow motion på alldeles strax. Så att de kommer finnas där, vi har inte jättemånga. Så passa på om ni verkligen vill ha en, så får vi se om ni gillar dem eller inte. Det är en chansning. Och ni kommer ju kunna hitta oss gatubilmonten B0478. Så att det är ju B-hallen såklart. Så att om ni vill ha en hoodie eller inte, eller en keps, kom förbi ändå och snacka lite skit, så får vi se. Och det kommer bli lite annorlunda nästa vecka, för att varje dag från och med onsdagen så kommer vi lägga ut en video. Det kommer vara lite som en vlogg, eller jag kommer gå runt och rata folks svetsar på deras byggen. Så att jag vet inte, det kanske blir skitkul, eller så kanske jag får stryka honom, det vet vi inte, vi får se. Eller så är alla skitduktiga på svetsar, så att vi hoppas det i alla fall. Men det ska bli skitkul att gå runt och kolla folks svetsar och se hur de gör, vad de har för grejer. Kanske prata med någon som har svetsat själv och få lite tips och tricks, även jag. Så det vore skitkul. Men jättestort tack för att ni har kollat, och jag hoppas verkligen att vi ses till nästa video. Glöm inte gilla ifall ni tyckte den här videon var något bra. Kommentera gärna någonting om vad ni tycker om det här, eller om ni kommer komma till Elmia och hälsa på. Men glöm inte prenumerera på kanalen, så ses vi till nästa gång. Hej!